Jag hette Fidran, jag bor i Vibrarad. Jag åt ett rör och det gjorde mig rör. Jag gick på och badade och det gjorde mig glad. Jag köpte en fisk och det blev en staffare. Jakob är 12 år gammal. Och är med. Jag heter Tidjan och är 11 år gammal. Och jag heter Linus, jag är också 12 år gammal. Ja. Vi är här i Vebröd, vi är fritidsgården. Jag skulle vara här, hur känner du? Ja, det känns bra. Ja. Men hur tycker du det känns att vara med på live-tv? Ja, det är första gången jag är med i live-tv, så det är lite annorlunda. Ja, alltså, det känns lite konstigt. Men jag har aldrig varit med förut så alltså. Nej. Men jag har hört att du har varit med i SVT innan. Ja, jag har varit med i TV4 nyheterna. Ja, det var ju också lite konstigt men samtidigt roligt. Ja. Min syrra har väl också varit med i så Sydsvenska någon gång med. Kommer inte ihåg många gånger och då var de också här. Och vi är vid Svalboskolan då. Och det är kul. Det är ju massa där ute som håller på skrika så, men man får fokusera på annat. Ja. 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 Och nu blir det inslag. Oj, vilka problem jag har. Vad ska jag göra? Hej och välkomna till vår problemlösningsstudio. Och idag så har vi fått en ny problem. Det är någon som är taskig mot folk så fort de gör fel. Hen går i mitt lag och gör mig ledsen. Vad ska jag göra? Ja. Jag tycker att man ska våga säga ifrån och kanske berätta läraren, vuxna eller någon kompis som sedan kan berätta för en vuxen. Om man har det dåligt och den där personen inte slutar, så finns det någon som man kan prata om problemen man har. Så kan det kanske hjälpa. Typ läraren, kanske kuratorn. Så. Jag tycker att du ska säga det till henne. För att hen kan inte märka det själv. Och då är det bra att nämna det så att den kan inte fortsätta. Du kanske kan typ hitta några andra vänner som kan hjälpa dig att vara modig och prata tillbaka. Jag tycker det låter som en bra idé faktiskt. Nu ska vi lyssna på vad en psykolog säger. Vad ska jag göra? Man måste få lov att göra fel. Varken du eller någon annan ska behöva gå runt och vara rädda för att göra fel. Att någon då kommer att vara elaka mot dig. När man är ledsen så brukar man behöva tröst och omtanke från andra. Prata med någon, och det spelar egentligen inte så stor roll vem, men någon som du litar på och som kan ge dig den trösten. Om du vågar, så säg till direkt när personen är elak. Om du tycker det är svårt att komma på vad du ska säga i stunden, så kan du fundera i förväg vad du skulle kunna säga. Till exempel, det där är inte så snällt sagt. Om du inte vågar säga till, eller om personen faktiskt inte slutar även fast du har sagt till, skulle jag gå till en vuxen direkt. Gärna en vuxen som har lite koll på laget, men om det inte finns någon sån, så vilken vuxen som helst. För det här behöver jag sätta stopp på. Och skicka in mer problem som vi kan hjälpa er. Tack så mycket för att ni tittade på det här programmet. Vi ses en annan gång. Vad ska jag göra? Ja, vi har fått in lite problem här i den här asken. Eller det är några stycken. Och då skriver man på en sån här lapp sitt problem. Man behöver inte skriva någon om man inte vill. Och ja, det är helt annorlunda. Man får göra om man vill.
Det är inget man är tvingad till. Det är göra som man vill. Och vill ni diskutera lite här om problem, så har ni något problem? Jag har inget problem. För tillfället i alla fall. Ja, lite samma. Har du några problem? Nej, alltså ibland blir det någon skada och det är inte jättetrevligt. Men alltså det är inget större problem. Alltså. Det går över. Har du någon skada nu? Nej, alltså ingen större skada. Men har du någon liten skada? Det är jävligt. Jag har ju småsår. Det är så det är liksom. Ja då. Och sen har jag så här på ögonbrynet har jag 2 stycken. Men inte hur jag fick dem. Det är också ett problem att jag går ibland i sömnen och då går in i så dörrkanter så jag börjar blöda i nyllet. Så märker jag när jag vaknar. Det är inte jättebra alltså. Det hade varit bättre utan det helt enkelt. Alltså. Ja, det lät som ett riktigt problem. Ja, det är ett stort problem. En gång gick jag in till min systers rum. För vi har en nedervåning och övervåning. Så på museet är mitt rum här och hennes här. Så gick jag ut i hallen och ställde jag mig vid henne. Och så var hon vaken. Ställde jag mig vid dörren och sa: ser du någon flickan med lila hår bredvid mig? Hon vill döda mig. Och ja, hon tyckte att det var lite läbbigt. Det kan jag fatta. Det var inte jättetrevligt. Men det är... Sen har jag väl inget mer problem. Det är ju rätt så stort problem. Alltså, men det är väl inget större. Nej, det var kul. Ja, sen har jag väl inte mycket mer. Och nu blir det inslag. Välkomna till ASMR på BIN TV. Vi heter igen. Nu om vi har några sevärdheter här i Vebröd. Och jag själv tycker inte vi har några speciella sevärdheter. Men jag skulle gärna att vi skulle ha några som är lite roligt. Ja, jag tycker att där borta vi lite inne i skogen vid Körsbärsdalen. Då på sommaren är det jättefint där, en bäck och så är det fina blommor och sånt. Sen har vi väldigt mycket här i Vebröd. Alltså det är en by med knappt 5000 invånare. Ändå har vi liksom 4 pizzerior, 2 stycken matbutiker, både Ica och Coop, vi har ett apotek, vi har ett tatueringsstudio, vi har väldigt mycket här. Tandläkare, ja. Det finns ju också en utebord. Ja. Vi har 2 tandläkare. Tennisplan och ja. 2 idrottshallar och 2 skolor. Ja. Det finns väldigt mycket. Alltså. Och sen har vi också Klinten som man kan cykla på och som är väldigt fint också. Ja, men jag önskar också att det skulle funnits en skatepark. Det skulle varit roligt. Det hade nog varit uppskattat. Sen har vi också där vid, vad heter det? Du vet där vid en fontänen. Ja, fontänen. Vad heter det? Så vilken fontän? Nej, men du vet där vid den parken. Vad heter det? Nej, inte jag heller. Ja, det finns en park med en fontän. Ja, den är också väldigt fin. Ja. Som är, ja, där är också en liten skola. Sen finns det inte jättemycket. Vi har något fält här ute också. Och så har vi ju den skogen där uppe. Och sen är det väl inte jättemycket. Men vi har ju 3 stora fotbollsplaner där man kanske har 11 man. Sen vi har en utehandbollsplan också. Sen har vi en hel löparspår, en parkstuga som är till scouterna och som man ibland kan hyra ut. Sen är det inte jättemycket mer. Vi har väldigt många saker som man kan aktivera. Ja,
För att vara en väldigt liten by. Ja, ja alltså, det finns sjukt mycket. Alltså. Ja, det finns, brukar alltid finnas något att hitta på. Liksom. Ja, det finns typ 8 stycken lekplatser. Ja, om inte mer. Ja, det är väldigt mycket att göra för att vara en liten by. Ja, sen är det nice att bara cykla igenom den. Det är inte jättedålig körande utan det är rätt så bra körande. Och då är det nice att cykla så man inte känner att man är orolig. Liksom så. Det är nice. Det är, ja, det är nice. Men tycker du bra att bo här? Ja, det är väldigt, det är väldigt fint. Väldigt fint. Ja. Jag rekommenderar att komma hit och testa på. Nej, vi ska inte ha fler invånare här. Jo, det är skitbra. Finns det fler grejer ni skulle vilja på alltså? Ja, men min syrra, hon ringde faktiskt in till Max och frågade om de kunde bygga en. Men de sa att nej, det är för lite Max in. Max Hamburg, ja då. Ja, Max. Ja. Ja, de ringde in till dem och frågade ifall de kunde komma hit. Men de sa att det var för lite invånare och sånt. Så det hade varit lite roligt. Mm. Ja. Ja, det har varit väldigt kul. Mm. Ja, och nu blir det inslag. Inslag. Ännu ett inslag. Ja, välkomna. Idag ska vi köra en liten rundtur runt i byn. Vi sticker. Ja, då har vi första stoppet såklart. Det som är kändaste genom tror jag. Alltså, idrottshallen, vi ser där, idrottshallen, det är Aktik, gym, det är Lunds kommun, det är fritidsgård, i princip allting. Så nästa stopp. Ja, nu var vi vid kyrkan då. Bakom kamerakillen så ska detta vara det äldsta. Det är den äldsta, man tror faktiskt inte det, men det är faktiskt den äldsta tegelbyggnaden. Eller antingen var det tegelbyggnaden eller tegelkyrka i Skåne. Ja, oh, något så. Vissa tror att det är domkyrkan, men det är faktiskt gärna kyrka. Men vi fortsätter. Ja. Ja, då är vi då vid Brandstationen. Tredje, säger vad det heter. Tredje platsen vi besöker. Kameramannen tyckte inte alls att det var en sevärdhet, det tycker jag kan inte jag heller. Men det är ändå bra grej att titta på det. Ja, för alltså, de där gör fan... Mycket. Ja, de gör typ allting. De räddar liv, de släcker bränder, de hjälper folk i trafikolyckor. Ja, men nu får vi nog skynda så att de inte får utryckning och vi står i vägen. Ja. Så ja, hejdå! Ja, då står vi här vid Bergs blommor. Och fina saker är med på julmarknaden med julskyltningen. Så ja. Bara slummor. Blinkar. Gena. Okej, det blev en till liten vända. Till Eriks hjälpen. Jag kör själv nu. Han behövde sticka. Men Eriks hjälpen, jättefint ställe. Alla pengar som de får in går till behövande. För det är faktiskt jättebra. Har jättebra saker, fina saker. Nu så ska jag sticka så får ni ha en trevlig helg. Och här så går vi tillbaka till stugan. Här var några igenap gjort videos. Men hade ni velat göra några egna videos eller har ni något förslag? Alltså jag hade ju gärna frågat någon som är lite större på olika plattformar eller ja, kan vara någon kändis som är någon sport eller någonting. Jag hade gärna intervjuat en innebandyspelare, en professionell. Så det, ja, det hade varit jättekul. Ja, det hade. Har du någon? Alltså jag har inte någon speciell, jag skulle vilja intervjua och så, men det skulle vara kul att intervjua någon kändis och så. Ja. Ja, det hade varit kul. Eller... Man hade ju nog velat se hur liksom, ser ut i en vardag. Så liksom, utan att man märker det så kör de runt med en bil med en kamera som man inte ser. Liksom, det är typ tonade rutor eller någonting. Så kan man se hur det är en vanlig dag i vädret. Ja, det är bara väldigt kul. Eller att typ en innebandyspelare eller någon kändis åker till Vebröd och testar på vad som finns här.
Eller typ, du vet han mustiga Mauri från Uppdrag Mat. Ifall han hade åkt dit och så ser vilken som är den bästa pizzerian av alla, eller? Ja, alla vilken matställe. Ja, vilken matställe som är bäst. Ja, eller vilken sevärdhet som liksom är bäst. Eller vad man kan få för en då, 1000 spänn här i Vebröd. Ja, det är ja, det. Det är varit väldigt kul. Mm. Jo, det har varit intressant. Ja, det har. Ja, och nu är det slut för idag, men vi ses nästa vecka här igen i Vebröd. Så, ja. Hej då! Hej då! Thank you.